sin 60-årsfest, tror du. Var du upphåsat då? Ja, det var det. Ja. Var du där? Jag var där på kungens 60-årsfest och jag såg många av er i publiken här. Sitter ni bra? Mår ni bra? Ja! Tack! Jag flög hit från Malmö idag och gosse, är jag trött i armarna. Nej, men kungen och Silvia kanske inte har det så lätt. Mm. För det finns ju många skillnader mellan män och kvinnor. Ja, som till exempel. Kungen, han tycker mer om maskiner, jobbar med händerna. Ja. Silvia, hon gillar hästar och hudkrämer. Mm. Varför är det så? Det är alltid så. Men du, varför är kungen så rolig? Varför är det så tacksamt att skämta om? Jag tror du redan vann den. Carl Gustav, kungen. Ja. Kungen, dungen, rungen. Vad är det roligaste kungaskämtet då? Det var en dansk, en norsk och kungen skulle gå in i en grisstia. Mm. Och så efter ett tag som grisarna ut och så sa de, åh, kungen fes. Okej. Johan, jag ska inte plåga den här. Är det... Ja, det är bra! Ja, det är bra, Stockholm!